Hur många hem har gympat med mig, får se. Då är det där vi har setts, eller hur? Vi känner redan varandra lite grann. Hur många av er känner att ni har blivit lite stelare med åldern? Eller hur? Hur många av er känner att balansen har blivit lite sämre? Ja, eller hur? Jag heter Sofia Åhman och jag tror att de flesta känner igen mig från hemmagympa med Sofia på vardagsmorgnarna. När jag försöker få folk att röra på sig 20 minuter varje morgon. Det är silly walk. Träning, det är viktigt hela livet. Jag skulle säga kanske lite extra viktigt när man blir lite äldre. Framförallt styrketräningen. Den kan man göra på massa olika sätt. Kanske i slutet av ett danspass, efter man har promenerat eller så. Men viktigast av allt är att röra på sig. För att kunna ha kraft och ork, att orka med i livet och få den där lilla livskvaliteten. Kunna fortsätta göra det man tycker är så himla kul. Och höger, 1, 2, 3, med en poäng, vänster, 5, 6, och en gång till, titta upp från golvet, höger och vänster med en poäng. Jag har fått vara med på line dance och jag pratade med flera av de andra också som sa att jag har aldrig hållit på att dansa, men det här var lätt att börja med och man börjar ju med lätta steg och sådär. Är ni redo för en rumba? Höger, hoppe, glider fram med en touch. Det är så att jag har varit förlamad från midjan ner på grund av 4-5 diskbråck jag hade. Och det är line dance som har fått mig på benen och det är line dance som håller mig på benen. Är det någon som vill ha mjölk? Det är kanske bra. En extra bonus med att vara med i en förening till exempel, det är ju just den här sociala gemenskapen. Alltså det är ju så viktigt att man inte blir hemma sittande ensam och känner sig ledsen och så, utan att man får träffa andra människor, man får skratta tillsammans, det är någon som saknar dig om jag inte kommer, det är folk som, hej, är du här? Hur har veckan varit? Och man har något att prata om och man upplever en gemensam sak också. Så jätteviktigt att komma sig iväg och fantastiskt att det finns så mycket föreningar att välja på. Jag har dålig balans och jag har haft stroke och jag tycker att min balans har blivit bättre och jag mår bättre. Det är bra motion som inte känns som motion. Jag gjorde en variation. Visst var det så? Ja, det var en variation. En viktig grej är att man gör träningen tillgänglig för alla oavsett i vilken nivå jag har. Så man får ha sina små knep, till exempel ja men, om man nu står på ett ben när man borstar tänderna eller om det är när man pratar i telefon, varje gång jag pratar i telefon ska jag stå på ett ben eller vad man nu har för någonting. Alla kan träna, det gäller bara att anpassa utifrån sin nivå. Ja, så fort man liksom rör sig och står på ett ben, superbra balansträning, bra fallprevention. Våga gå med i en förening. Prova en aktivitet, bara känn den här härliga gemenskapen och få lära sig någonting nytt och skratta tillsammans med andra. Det är guld värt.